Och detta är det nya heta i Sverige. Ja, det är det nya heta. Det här är amerikanska tillverkade beten av en kille heter Jerry som bor i Blaynard i Minneapolis. De här kallas för Ace Tandem, är nummer 2 på försäljningslistan hos Thorn Brothers, som är världens största boskebutik idag. De gör i 2 olika storlekar. Du har ett vanligt lite Colorado och så har du ett Willow på för att den ska skära lite djupare. Så den här fiskar djupare än en som har ett indianablad. Den är smalare, det betyder att den går djupare i vattnet. Finns i, där har vi den mindre storleken för de som inte vill ha så stora. Ses tydligt, den är något mindre i storleken. Finns i 10 glödhäve färger. Tyvärr inte kunde få upp dem på väggarna än, vi har så många. Vad är vikten på den största? Den största väger, själva skallen väger i en ounce och en kvart. Så själva hela spinnerbaitet väger cirka 45-50 gram. Och den lilla 10 gram lättare. Den kanske väger 10 gram mindre. Ja, inte något mer. Nej. Passar helt vanlig slukstänger också för norska fiskare. Det är också fördelen med Willow Blade, det är att det inte blir lika mycket motstånd i vattnet. Det är ju också att de fiskar djupare, men det är lättare att veva hem dem. Ja. Och djupde, tänker dere? Djupt. Ja, 3, kanske 4. Ja. Sånt skulle jag kunna tänka mig. Inte mer. Nej. På båda två. Ja, den här går djupare för den är tyngre. Ja. Så den går lätt upp i vattnet. Den kommer lätt upp till ytan. Mm. Men fantastiska fina färger på dem och väldigt, väldigt bra kvalitet och otroligt välbyggt och bara topp rostfria grejer och bra krok och så det är kul med USA, det är att man får bra kvalitet. Man kan säga att det har hänt lite sedan MG slog igen. Ja. Hur länge är det sedan? Ja, det är inte så lång tid sedan. Spinnerbaits har inte funnits så jättelänge. I Sverige? Nej. Men nu är det på full på väg in. Det kommer att explodera nästa år. Det är vi helt övertygade om. Så är det.